Daar aanvallen nog een vrienden direct. In your opinion, how good is he? For me, he's the best player in the world, and by a distance. Every time you turn the TV on, he scores two goals. He's a nice person, my idol, and for me, the best in the world. What? Let's go. Jag har lite sedan blod i mig trots allt. Har vi sett den här igen, då är min sedan min farfar. This season, and he's not finished. Great time to score. Look at this. One, two, round him. Gets away from Rico. Och jag är bedrövad över att behöva säga det, men det är sandlådenivå. Sandlådenivå. Crossbar challenge! Has let it go through him, and Cristiano Ronaldo has scored again. It's a header from Sergio Ramos! Sensational finish! Sergio Ramos, the hero! Vad är casual i min garderob som jag vill ha på mig? Så jag börjar med att hitta ett plagg som jag är sugen att bära. Det skulle kunna vara exempelvis den här tröjan. Med massa text på. Och det är även det här första plagget som för mig bestämmer färgskalan i min outfit. Nu är vi inne på punkt nummer 2, nämligen färgskala. Som sagt, tröjan har färgbestämt min outfit. This is the way to do it. This is the way to do it. You're gonna make me chase you? Sí, no sé si es más feliz, pero
fue algo espectacular poder meternos en esa final. Jugábamos contra una selección, bueno, como dije antes, espectacular, que tenía jugadores